Trumman sjunger igen och väcker andar. Trumman sjunger igen och väcker andar. Genom luften i elden vi ser varann. Genom luften i elden vi ser varann. Buddha, han säger att vi måste leva 1 miljon gånger typ. Och sen måste vi bli upplysta som han. Och sen får vi typ dö. Annars får vi som göra om det tills vi lär oss att göra det ordentligt. Så det är som bästa sättet att få ett folk under kuvat och äga dem som slavar. Förutom att ta bort språket för dem förstås och dräpa alla framstående individer så är det ju att skrämma dem för döden. Så det är jättesmart, för det är vem som aldrig står till svars för att hota. Så hur länge vi väntat människans irrfärd att ända dem så. Hur länge vi väntat människans irrfärd att ända de blinda skola se. En tysk turist kom för att se indianer. En tysk turist kom för att se indianer. Där satt jag med ostängd gylf och käka frukost. Där satt jag med ostängd gylf och käka frukost. Grannen står i fönstret med kikaren. Grannen står i fönstret med kikaren. Vi står nakna i månens sken. Vi står nakna. Tänk hur roligt det var igår kväll här, när alla var nästan med. Och tänk vad vi alla burit för att offrat för att vi ska få så här roligt. Som Magnus som förlorar sin gitarrning, ödelagt. Svart med magi på mina instrument till festivalen. Vem gör svart magi på mina instrument till festivalen? Så länge jag andas jag skola sjunga. Så länge jag andas jag skola sjunga. Det är som varför man mata hustomten i gröt. Spillde blodet eller älskade på någon kanske. Det är Gud på varför folk offrade det. För Gud tar sitt tionde hur som helst. Vi har som chansen att välja för hand. Frukt och svett
gudarna var inte goda. Och vi önskar och vi skrattar. Alla dansar i glädje för livet och sjunger. Alla dansar i glädje för livet och sjunger. Och kroppen min brinna och aska vira.
spelade.